Quella dei servizi, la Valentina. Qui non funziona tutta. Hai la tua redo? No, è redo. Och så låg hon där i sina jävla sin bikini. Jag blev kåt som helvete. Jag lämnar er här. Vi var ju bättre back, så jag bor lite bättre back. Så jag bara gick in. Jag glömde låsa. Då drog en sån jävla snabb runt. Och sen så somnade jag på bort med den där också. Så jag ligger ju där halv... Jag är inte halv, jag var naken. Men jag hann precis dra på mig. När vi låg i parken, vi var bakom. Den är lite pitta. Han tyckte att jag hade naken. Och grejen var att vi sa så här. Jag får gå hem, jag måste gå hem och lugga. Roundabout. Yeah, you just follow this road and we go round in my butt. Round the butt. Straight forward. Second exit. Yes. En dyslektiker som inte ens kan svenska, hur ska jag klara det? Now we're going to bridge over to the other side, and then I go straight here. Yeah, straight. If you just follow this, we're gonna end up on the bridge. Yeah, up there. Yeah. No, I just got lost the other day here. I was searching for something and I got super lost. Now I know where we are. Yeah. How old are you, mate? 28. 28. So how long have you been in Sweden? Since March last year. Oh. No. Are you trying to learn this language or are you No, language? Fuck this language. I'm trying, but... Yeah, but you can't. It's English. English is messy. It's a little bit hard since everybody speaks English. Yes. I don't... Swedish, everybody speaks English. Jag försöker. Du har ju bara känt den. Vad ska jag säga? Du kan den. Jag försöker lägga åt handen.